So that... Ska utrota världen igen. Inte svårare än så. Kort stream, en timma. Till 11. Är planen. Men vi hinner avancera lite, hoppas jag. De här två kvar. We flew with an anovirus, an artificial life form which escaped from a lab. Humans have broken the kill code to cure you. Den är redan igång alltså. Okej. För de visste redan att den var... Att den är igång liksom. Nästa. Så. Okej, 9:30. Nu tror jag bara vi försöker stagnera.
Você vê, velho, esse fuxeiro ali que tem. Ah, não. Eles kanske måste göra det. Men de, för då kanske det sätter igång research mer. Sverige. Så jobbiga att infiltrera. Oh, där fick grönan Sverige också.
turn. Massa kombos här som jag inte... Olika kombos som ska ge olika trophies. Saudiarabien. Den ser väldigt lik här i mitten när den är nytt dock. Reduce the likelihood of lethal genes becoming unlocked over time. Reduces lethality by deactivating key genes controlling toxin. Necrodark is a pie weapon that was accidentally released. You will automatically become more lethal over time. Okej, så det är därför man kan lägga poäng på det här. So
Cardano. Poi abbiamo messo un dollaro. Executed a group of people. Det var ju lite mörkt av dem. Nej, det här känns inte bra. Vi letar upp en guide. Rättless. Bio weapon.
Spiden gillar den där. Ja, den... symptoms för extra points, även om jag inte fått någon. Ja. Till 17-20. Deactivate modified genes and nuclear the AC neutralization tool. Let's go ahead and build up to 10. Vi går upp till 20 igen.
Part one. Så så till 30. Drug resistance. Och nu ska jag tydligen vänta tills hela världen är infekterad. Och då ska jag bara unleash the power. Thank you.
antar att det har någonting med RNG att göra.
Party. Hardening. Sneezing. Upp till 51 för den, eller 38. Fejlar den igen. Den här guiden var inget bra.
Mega brutal guiden då. India och börja fixa den så fort jag kan. Den kräver 5. Okej, de vill att om du börjar dö folk så ska vi köpa den. Den kostar 2. Så jag måste spara 2. Så vilket DNA har jag? Jag har 4. Sensitivity, så ska jag 8. Jag antar att det är den.
den sen. Ja. Så då måste jag ha 9. Okej, den har blivit döda. Så, jag står kanske 4. Så, 11 måste jag ha. Resistance 1 och 2. Så det är 11 för den då. Cold Resistance 1 och 2. 7 för nästa. 12 för den. Heat Resistance 1 och 2. 11 för den. 22 för nästa. 30 för den. 1, 2, 3. 4. Wait until the entire world is infected. Då trycker vi på den. Thank you.
There are no healthy people left in the world. Nice. Remaining DNA. Genetic reshuffle at 2-3. Paralysis. Varför kan inte jag lägga till en stream marker? Hallå? Marker? Är Roker Twitch med mig? Det vore ju tråkigt i så fall. Bioweapon, nanovirus, unlock cheat mode, assuming direct control, win a game. Jag gissar på att det här är inkluderar ju apan då.
Hoppas de inte har någon trofé till sig. Så det var... Jaha, den där verkar... Edit, they changed the game so the Shadow Plague is not required for this trophy. Okej, så jag måste ta dem där, båda två. Men den här kan man spela på casual, har jag hört. Oh well. Men det tänker jag inte göra ikväll. Klockan närmast 11. Dags att sova. Men nu lyckades knocka bort två trofis då. Så det är då minst två spelgångar till. Och sen är det lite scenarios. Men jag kommer att köra guide direkt. Jag vet inte om jag orkar. Orkar någonting mer. Och så är det att klara ut alla de här igen, fast på Brutal, eller var det Mega Brutal eller något sånt, heter de. Svårighetsgraden. A favorite starting country, Australia. Jag har väl aldrig börjat i Australia. Jag har ju kört Saudiarabien typ varenda gång. Ja. Well. Tack för att ni har tittat. Vi hörs, godnatt, ciao.